For the 20 ton, bread den po en tavla som ni ser här är 8 A och höjden är 6 A. Vilka mått har bilden utan ram? Så ser ni här att A där är ramen då. Och här också är A. Och här också är A. Och här också är A. Så den här hela ramen bara, den här ramen. Så, bara den där. Eller bilden menade jag, inte ramen. Det är bara 6 A där. Därför är vi här A, minus A där och minus A där. Och sen här är det, jag hoppas att ni såg den. Och sen här är bara 4 A. Så man skriver i svaret då, i A. Så har vi bara 6 A. Gånger 4 A. Vi tog bort 2 A till varsin sida då, man säger så. B. Visa att bilden utgör halva tavlans area. Så har vi, om vi har hela då, hela tavlan, så har vi 6A multiplicerat, nej, 8A ska det vara. Basen först. Basen gånger höjden är lika med 8A multiplicerat med 6A som ger oss, vad blir det? 48 A upphöjt till 2. Och bilden då. Så har vi 6 basen gånger höjden fortfarande. 6A multiplicerar med 4A. Så har vi 24 A upphöjt till 2. Så har vi 24 A upphöjt till 2 dividerat med 48 A upphöjt till 2. Så ser ni att det här är en halv. Man förkortar med 24 där, det blir en halv.